och han som vinner ikväll för bästa utgåva är Jens Marne Hansen. Tack för det. Ja. Tvärförnar. Nu tar jag för så ska lycka. Så kan det vara sin mera nöjaktigt vad det var letes. Jag vill tacka Kristoffer som producerar flowna. Han har gjort ett monsterarbete. Och ta faktiskt runt tacka konen kommer till att hon är så hållet håll. Det är inte bara ha muskler runt om sig. Så att vi kunde bli tacka men till hörs att en taste med just flow on there. Blivit väldigt. Tack för det.